Tränarlegendar är väl ändå rimligt att kalla Sven-Göran Eriksson för? Eller Svennis, som du kallas för i folkmun av oss som, faktiskt egentligen inte alls känner dig, men som tror oss känna dig Jaja. efter alla dessa år. Du har precis gjort comeback inom svensk fotboll. Välkommen tillbaka. Tack, tack. men Vi satt här och pratade lite grann innan. och Då sa du direkt så här, jag vet inte, det känns nästan fel, så du, att ens prata ja, om fotboll. först och främst, Tack för inbjudan. Det var en ära. Stor ära för att vara här. Var men ja, det känns, <coughs> fotboll känns oviktigt när mm. man vet att folk i er, er. Så att det du hade som gäst här förut... Ja. Läkare utan gränser och jag vet inte vilken organisation han var för den andra. Han jobbar på Karolinska ja, just det. men åker ner. Och, ja. Fantastiskt. Ja, det är det ju. Och jag känner mig som, visserligen skänker jag pengar och sådär, men jag känner mig som någon åskådare som lyssnar och tittar på tv och grejer och att det blir värre och värre. Och, och man, man vet inte vad man ska göra. Vad skänka vi... pengar, ja. ja men det är väl det de säger? Alltså, ja. Alla de här människorna som vet och som är på plats och som har organisationer och har infrastrukturen, de säger det. Det man kan göra det är att skänka och pengar. Skänka pengar ja. Men du, ändå, jag, tänkte... jag känner mig... Ja, jag vet inte. Maktlös? Ja. ja. Kom där kom det. Jag kan förstå den känslan. Jag tror att det är många som delar den med dig. Ja. Jag tänkte på, om man nu ändå ska försöka hitta synergier mellan fotboll och det som händer i vår samtid, så tänkte jag på det här med att Fifa och Uefa utesluter Ryssland från, från all fotboll. Vad tänker du om det? Jo, men jag tycker att det är riktigt. Va? Det är ju synd om de här fotbollsspelarna, va? Mm. E, givetvis, därför att jag misstänker att ingen av dem vill ha krig. Men på något sätt så måste pressen vara på Putin, då, va? och Putin är ju mycket idrottsintresserad. Mm. Han äger väl Zenit i Sankt Petersburg, tror jag. Fotbollslaget. Det har du bättre koll på än vad jag har. Ja, men jag tror det. Ja. Så att, det tycker han ju givetvis inte om, att Ryssland inte har vara med och spela rea. Men till som, de som säger så här, men alltså politik och idrott, det hör inte ihop? Men det är klart att det hör ihop. Hur tänker du då? Jo men så har det nog alltid varit tror jag. jag menar, eh, vissa länder har uteslutits från OS och vissa länder har tackat nej till OS och sådana saker. Och nu, nej, nej, men det är ju riktigt att eh, även idrotten sätter ner foten och säger hej kom igen, det här, det här är inte bra nog, det här är det vedervärdigt, vad som händer nu. Och det, det vore ju skamligt om idrotten, fotboll då, i, i mitt fall, inte skulle protestera. Du, vi ska fortsätta mm. prata, men mm. innan vi gör det så tänker jag att om det nu är någon som, som sitter där hemma och funderar på så här, vad, var vad var det han gjorde nu igen, den där Svennis, vem det är, så är länge han sen? nu igen? Så tänker jag att vi ska fräscha upp minnet. Varsågod, Henrik. Men då kör vi. Då och att Här har vi honom, Sven-Göran Eriksson född i värmländska Torsby år 1948. Sveriges i särklass mest meriterade fotbollstränare genom alla tider med stora succéer bakom sig i såväl klubblag som landslag. Och vi kan väl ta och titta på några av höjdpunkterna från din karriär, då, Svennis. Och Då börjar vi med att backa bandet 40 år små här, till Kamratgården. För det var ju nämligen här som det tog fart på allvar för Svennis som tränare för IFK Göteborg. Säsongen 1982 stod laget för en otrolig prestation när man vann både Svenska kuppen och allsvenskan och inte minst UEFA-kuppen. Ett sensationellt facit. Och jaha, vad har vi dig, då? Här. Nu ja. du fram i ja, hörnet. Ja, du är dig lik. Är dig lik. Ja, det var att ta i, det var att ta i <laughs> Lite mer hår då. Annars är lik. Och därefter så fortsatte det här äventyret utanför Sveriges gränser. Stora framgångar med klubbar i såväl Portugal som Italien. Och, eh, han hyllades ju bland annat stort i Italiens huvudstad efter att år 2000 har lett Lazio till klubbens första ligaseger på 26 år. Men allra mest känd det är han nog ändå för det här. Den prestigefyllda det och viktiga uppdraget som förbundskapten för det engelska landslaget. Och då snackar vi åren 2001 och 2006. Här ser vi Svennis med Beckham som skymtade förbi. Och hela gänget samlat där. Och det var faktiskt första gången som en utländsk tränare fick axla denna mycket tunga roll. Men det var dock inte bara för insatserna på fotbollsplanen som Svennis fick uppmärksamhet i England. Tyvärr så fick han också utstå ja, intensiv bevakning och hård behandling från delar av de brittiska tabloiderna som inte lyckades eh, få nog får man väl ändå säga, eh, av hans privatliv och bara fortsatte skriva och skriva. Men nu är det dags att gå tillbaka till Svennis karriär. För Fler uppdrag kom det att bli, bland annat för klubblag eh, här. Nu snackar vi Manchester, Dubai och Kina. Och så nya landslagsuppdrag i Mexiko, i Elfenbenskusten och på Filippinerna. Men nyligen så stod det klart att Svennis nu är tillbaka i svensk fotboll. Nu i rollen som sportslig rådgivare för division 1-klubben Karlstad fotboll. Tillbaka alltså i Värmland, där allt började. Så där, ja! Det var bra gjort. <laughs> vad bra. Du peppar lite, du coachar Henrik lite. här ja, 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 ja. Du kan inte låta bli, kanske? Nej, Låta bli fotboll, menar du? Nej, och peppa och jo, men det ska man göra. Man ska ju ösa beröm, om man kan. När du tittar tillbaka Folk växer på ju den här, av här, det. Ja, verkligen. När du tittar tillbaka på den här formidabla karriären, vad, vad, liksom, vilka känslor rusar igenom kroppen då? Ja, men det, det är klart att jag gör. Det är ju inte ofta jag går och tänker på det där vad jag gjorde för 10 år sedan och 20 år sedan och så vidare. Men när man ser det så här, va, så det, det springer ju i hjärnan. Då, mm. Speciellt då Benfica som kanske inte var med, men Göteborg, eh, Lazio. Sådana tillfällen då, då man eh, har gjort något riktigt bra, va? så man mm. känner att ja, det, det var bra gjort. Vilket var allra störst. Alltså, vad minns du som det absolut största? Eller ja, det, är, häftiga, det är svårt man... att säga, men Göteborg, är givetvis att du vinner en eh, trofé i Europa. Va? Du mm. vinner en stor turnering. Det har ju aldrig hänt att ett svenskt lag har gjort det eh, mm. innan dess. Så det är ju stort. Sen, om du vinner ligan i Italien med ett lag som inte är Juventus, Milan eller Inter– så blir det extra stort. För det händer nästan aldrig, va? Mm. 90 av alla titlar vinner de tre stora lagarna. Så det blir ju fantastiskt roligt och att bo i Rom... Roma. I Rom. mm. Roma. Roma. Eh, när man vinner med ett lag från den stan, då är livet lätt att leva. Mm. Sen givetvis, eh, en av de största jobb som finns kanske är att vara förbundskapten i England. Det anses det av någon anledning, men det, det är det nog också. Va? Men där måste du ha lite blandade känslor, tänker jag, när jag ser det utifrån. Att fotbollsuppdraget var säkert hur häftigt som helst, men livet parallellt <laughs> kan ju inte ha varit så jättekul att bli jagad av pressen. Nej, det, det blir ju en överraskning att eh, pressen i England var så väldigt intresserad av ditt privata liv, kanske mer än själva fotbollslivet. Och jag kommer ju från Italien då. Uh -huh. ska, vi, ja, ska vi kolla på hur det såg ut när du anlände? Lång... Ja, det kan vi har ett Kolla det kommer jag inte ihåg. <laughs> Förväntningarna må vara höga på sina håll men mottagandet var inte enbart varmt när sven göran Eriksson anlände till London. Han är ju trots allt utlänning. Uh, I can't do anything about it. I'm a Swede, that's it. Uh, if we don't do results of course I de hänga mig, men även om jag de mig. England är känt som en stor fotbollsnation, men det är faktiskt 35 år sedan de vann VM och den här bucklan. Nu ska den forna glansen återställas och gissa om pressen är enorm på Sven-Goran. –Sven-Goran. –Sven-Goran. Ja. En, –En liten bit i reportage när du kom till, till England. Ja, ja, jag kommer ihåg den när jag ser det. Jo, det är klart att eh, jag var första utlänningen och många accepterar inte det. Va? De tyckte att eh, det är helt fel att ha en utlänning som förbundskapten. Mm. Och det kan man ju tycka vad som helst om, va? men jag fick ju erbjudandet att acceptera. Mm. Så att eh, så fort jag tog emot någonstans så fick jag ju det i ansiktet att jag har inte samma passion som en engelsman och jag kan inte språket lika bra som en engelsman och jag kan inte hur en engelsman fungerar och så vidare, mm. vilket är Strunt allt ihop. Fotboll är fotboll om det är England eller Sverige. eller vad är det? det är ungefär likadant. <går> Samma grund i alla fall. Ja, det är, det. Men, men hur, liksom, är du utrustad på ett visst sätt som gör att du pallade med den här liksom, konstanta bevakningen? Både den på privatlivet och den här liksom, minsta lilla grejen i fotbollen som inte var hundra enligt dem ja. som skulle liksom, tryckas rakt upp i ansiktet på det. Hur orkade du med det? Men jag kom från en bra skola i Italien. Va? Och där jobbar jag ju i 13 år. Och pressen där är ju allt om fotboll. Va? Men vinner du inte fotbollsmatcher och uppfyller du inte det krav som klubben har– på det, då blir du uthängd i pressen. Va? Mm. Och de har dåligt tålamod i Italien. Mm. Så jag var van vid det. vid men kan England... man vänja sig vid det? Ja, det tror jag. Du får skita i det, helt enkelt. Kör på bara, och inte läs det. inte Oj. tidningar. <laughs> Men sen kom jag till England och då var det ju privatlivet. Och det var jag inte förberedd på, att det skulle bli så enormt stort som det blev av saker och ting som egentligen inte var någonting att skriva om. Men så blev det. Du skriver av... ju om det i din biografi. Ja, det gör jag ju också. Men jag var ju inte den enda i England som var utsatt för det där. Kungahuset och alla politiker och skådespelare och dylikt, som har vissa jobb blev utsatt för det här. Och, mm. eh, jag kommer ihåg när det första var eh, skandal, som de sa. Då. Eh, det var ju fullt överallt i tidningar tidningarna. Va? Vad hade du hittat på då? Enligt dem? ja Det var väl någon tjej som... De, ja. Då hade jag samling med spelarna, uh -huh. så jag tänkte att jag måste ju säga någonting Eva. Jag kan inte bara strunta i det. Det är ju över hela England, och alla tv. och, och så vidare. Uh -huh. så jag sa att jag är om ni måste läsa om mig om saker som inte har med fotboll att göra. Och det är ju, då reser sig en av spelarna upp och säger Boss, welcome to England. Och alla skrattar. Uh -huh. skönt. Och det, ja, skönt. Ja, skönt. Ja, de, de är vana. Det, Skit i det, boss. Kommer du ihåg vem det var som sa det? Ja, han heter Fowler. Robbie Fowler. Liverpool-spelare. Det är roligt när du liksom kan namedroppa lite. Här, ja, ja, ja. stora internationella spelare. Ja. Du, på tal om stora internationella <kör> spelare så har jag tre bilder här som jag tänkte att jag skulle visa upp för dig. Och det är... Mm. Jag tänkte att jag skulle börja med den här. Ja. Hussein. Glenn Hussein. Väldigt ung Hussein får man ju säga. Ja, det där är det. väl på 80-talet givetvis. Mm. 82 var han ju stor. Han var ju stor i flera år. Va? Ja. Jag tog honom till Fiorentina. Ja. Och Sen gick han till Liverpool. Och Det är ju inte många svenskar som spelar i Liverpool. Och han, Jag vet inte om det är den här matchen, när de spelar mot England på Wembley. Mm. Han var ju så bra, så att... Helt otroligt. En mittback. Det var ju han som vann den matchen, eller om de spelade oavgjort, jag kommer inte ihåg. Mm. Men ja, ja, när han var bra, då var han bra. Kan vi kolla han på en var, bit han bit var bra även när han var dålig. Nej. <laughs> den här killen då? David Beckham. Ja, han är väl... Vad kan du säga om honom? Ja, han är definitivt världens mest kända idrottsman. Tror jag. Ja, han måste vara en av dem i alla fall. Ja, ja, ja. Överallt i världen. Men I är han så bra som han är känd? Eller får man han blev, han, fråga, men... han, Nej, han blev aldrig världens bästa fotbollsspelare, tycker jag. inte. Även om han kanske hade eh, världens bästa högerfot. Mm. Men hans utstrålning, jag vet inte vad han hade, det var enormt. Mm. Det, gick liksom inte, det var kaos, vart du än åkte med, med, med landslaget, Fullständig kaos. Är ni fortfarande kompisar? Ja, ja jag träffade honom för några månader sedan i Manchester. Ja, ja. Kul! Men så en spelare som du inte har fått coacha, men som jag gissar att du gärna hade. Ja, absolut. Zlatan är ju speciell på alla sätt och vis. Han är ju inte blyg, <laughs> direkt, men han levererar. Och Zlatan är ju Sveriges bäste fotbollsspelare någonsin. Det, så är det bara. Det har aldrig funnits någon så stor. Men det finns väldigt många som är på uppgång nu. Vi ska inte rabbla alla dem, men wow, vad spännande. Ja, ja, absolut. Vad, vad tror du om matchen nästa vecka mot Tjeckien? Jag tror att Sverige vinner i den. Mm. Det tror jag absolut att de gör. Sen är det Polen då, och det blir kanske lite mer svettigt. Men Sverige är ju storfavorit att gå till VM. Du, jag måste avrunda här, men jag vill tacka dig så mycket för att du kom förbi. och önskar dig Varmt lycka till i Karlstad! Ja, Karlstad måste upp. Jajamän, det kommer nog att hända nu. när du Bra är. Att du Bra säger det. <laughs> Tack, snälla. Vi Tack. ska lämna över till Peter.